bakom. Det bonden såg var det som pappa letade efter. Som tog honom. Nu är en prick från Anna på ungdomsanstalt, så du börjar hänga med de där dårarna igen. De tror i alla fall på mig. Pappa räknade ut att det finns något där ute. Han visste exakt var och när fenomenet skulle hamna här. Har du någon plan?